Den senaste tiden har poliser utsatts för stenkastning, hot och till och med mordförsök. Polisbilar har stuckits i brand och vandaliserats. Och i de allra värst utsatta bostadsområdena i Sverige är det en kamp om kontrollen som pågår mellan polisen och kriminella gäng. Och vi följde med polisen i deras arbete i bostadsområdet Oxhagen i Örebro. Fotpatrull i centrum Oxhagen. Ännu på eftermiddagen är det lugnt i det lilla miljonprogramsområdet Oxhagen. Men polisen är på plats. Det är de ofta numera. Ja, det var någon som behagade tända på den där för ett par veckor sedan. Ungdomsgård, fritidsgård som skulle starta upp här inom snar framtid. Men det är en fin vårdag och ännu en stund är folk ute. Och så här dags känner sig poliserna välkomna. Tja grabbar! Tjenare! Tjenare grabbar! Tjabba! Det var länge sedan nu. Nu blir ni filmade här. Riktigt bra polis! Ja. Om man gör något så kommer ta det på 2 sekunder. Alltså vad gör du? Vad filmar du för? Nej, men då får du... Då får du cykla någon annanstans. 14.10 då, vi går in på skolgården Haga där då. En hel del folk där. Vi kliver in. Polisen jobbar hårt med att bygga relationer till ungdomarna. I Oxhagen är kriminaliteten aldrig långt borta och det gäller att visa att polisen är på de skötsammas sida. Fredrik Malm har jobbat länge som områdespolis i Västra Örebro och han har sett förändringarna. Han visar några kassar som hittades strategiskt utplacerade av ungdomar. Yngre barn i området fick mot någon viss ersättning plocka sten åt de äldre och lägga i påsar. Jag ska inte säga att man vänjer sig vid det, men på något sätt så inträffar det där då och då. Och det ger väl också en temperatur på lite grann att det finns ett antal ungdomar som mår rätt dåligt och är utsatta och lever i någon form av vanmakt och vill få utlopp för det och på så sätt må lite bättre. Eller åtminstone glömma sin vardag. När solen försvinner bakom husen tar många det säkra för det osäkra och skyndar sig inomhus. Det är nu ett 10-tal kriminella och deras svans sätter sin prägel på Oxhagen. Det är inte alla ungdomar i Oxhagen som vill det här. Det är ett fåtal, en klick. Och plötsligt försämras stämningen. Polisen har beslagtagit en misstänkt bil och detta provocerar. Många är rasande. Han precis bär undan bilen här. Jag förstår att man är nyfiken och vill veta. Jag förstår det. Vi är upprörda att ni tog våran bil bara. Ja, precis. Om man säger så här, den är tagen i beslag för att man utreder om ett brott har begåtts. Vi tar och går uppåt här nu så försöker vi lugna situationen ifall det ska bli något sånt. Så kan vi vara där och liksom lugna och förklara och så. Va? Så att... Det står nu klart att det kan bli en sån natt. En natt då polisen måste räkna med att stenar kan komma farande uppifrån när som helst. Vi står ingen bra just nu faktiskt. Vi ska nästan behöva upp och ta lite höjd här. Ja, jag vet. Vi ska kunna gå under. Vi kan gå under här faktiskt. Ja, vi kan gå under. Det är dock att bjuda på höjden. Ja. Farhågorna besannas. Ett par timmar senare ringer oroliga invånare till polisen. Berättar att ungdomar har börjat bryta upp gatsten. Och polisen måste nu agera. Vi börjar där. Ja, men då rullar vi. Får vi se. Vad konstigt känns bilen. Det låter konstigt. Vad konstigt det låter. Det är punk. Det punkar på. Ja, det är det. Man drar däcken för. Ja, man har gjort det. Någon har smugit sig fram och skurit sönder radiobilens däck. Det är tråkigt. Vi kan behöva åka iväg nu på ett privat jobb och hjälpa någon. Men just nu så står vi här på parkering och kommer ingen vart. Så att, nej, det är tråkigt. Jag tror inte de förstår vad de gör faktiskt. Det kastas sten. Fuck you! Det kastas sten. Ta i det på honom. Han var väglungan där som kastade. Så fort 453 kommer upp då smäller det i rutan på med större stenar. Som befarade så har man kastat sten här nu då, alldeles nyss.
och man har träffat en polisbil då. Så att det vi gör nu är att gå ut i området då för att få kontroll i läget här och hur det ser ut i området då. Målet är egentligen inte att gripa någon. Målet är att ta kontrollen över området igen. Få gängen att gå hem och lägga sig. Visa att det är samhället som bestämmer, inte de kriminella. Är du en kaxig eller? Vill du inte bli filmad så kan du gå härifrån. Det är ganska enkelt. Backa undan. Bort från det. Det är sådana att det blir värre för er. Backa vi undan. Det räcker nu. Det räcker nu. Det är inte det, eller? Fucking pajas. Kom utan bricka, jag ska visa dig. Fucking tunt. Kom hit. Backa undan. Få mig att backa undan. Kan du få mig att backa undan? Ta bort din fucking hand från mig. Ladda inte! Ta bort din fucking hand från mig. Hör! Hör! Backa! Backa! Hej! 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 Kolla dig! Kedja! Stäck upp! Den olustiga fråga vi till slut ställer oss är vad SVTs närvaro har betytt. Har vi provocerat fram mer bråk än nödvändigt? SVT, stoppa efter i arslet! Nej, det tror jag inte. Men som ni märker, de tycker det är obekvämt när ni är här och fejsar dem med kamera, absolut. Så är det ju. Men tyvärr, det blir så här när vi har såna här konfrontationer ibland. Alltså. Så är det. Men vi måste stå kvar och försöka ta en dialog.